God morgon, god morgon, god morgon. Nu, det är tisdag, det är första skoldagen och klockan börjar sms 11. Men varje tisdag kommer jag börja 14.25 och ha en lektion, så att det är dumt att klaga. Jag har legat vaken ett tag, men Linnea kommer komma snart. Hon skrev typ 11, cirka ish, och klockan är 10:15, så att när som helst kommer hon. Jag måste tvätta ansiktet och börja fixa mig. Och god, Linnea här, så nu ska vi bara öppna förarna. Välkommen till orten. Tack så mycket. Inte var de att få vara här. Inte var de att våga vara här. Hej. Hej. Och på kaffe kan jag kommer på att det vinter ute. Det här måste jag visa för Niklas. För hon kommer inte ihåg vad hon sa till dig. För hon var tidigare för full. Ja, men jag vet. Nej. Så att nu är Linnea här. Hon ska få sin julklapp. Vi ska börja laga mat någon gång. För vi börjar, är det 14.25 vi börjar sen? Nu jobbar 14.30, du börjar väl lite tidigare med. Ja, då är det säkert 14.25. För det är 14.25 jag sagt till alla. Så det känns ju som att det är det som borde stämma. Du vet, du måste ju ha pannkaksmeten så snabbt som möjligt så att den får stå och dra. Ska den? Den ska stå och dra så länge som möjligt. Egentligen ska man ha typ 3 timmar i kylan så ska den stå och dra. Så man ska göra den så fort man kan. Men gud, det har aldrig vi gjort. Det är så man får de perfekta pannkakorna. Kära tipp från Linnea, låt dem dra för då blir farmor glad. Låt smeten dra för då jävlar. Så nu ska du se till paket. Du får öppna det sen så kan jag väl göra jävla smetjävel. Vad sa du för? Öppna det så kan jag smeta. Men då kunde jag gjort det när jag typ gick upp klockan 9. Men, ja. Vad är det här? Det är någonting jag tycker du behöver. Ja, Julia tyckte också att jag behövde det. Och jag bara, vad fan behöver jag? Fredrik gick in på Lens och köpte något långt och smart. Och jag bara, vad fan är det? Jag bara, det finns inte direkt inget dirty på Lens. Nej, för jag tänkte det. Jag bara, vad fan har han köpt nu? Alltså, jag slog bara in det långt och smalt för att jag skulle få lite variation på att det såg ut. Ja, alltså, jag älskar att de typ aldrig med typ miljoner olika färger. Och du gör så fint, jag bara, vi slår in det ganska. Vi slår ju väldigt tydligt papper. Okej. Jag undrar vad det är som jag behöver. Spänningen är olika, men det här behöver du verkligen. Det här, alltså, det här har jag sagt sen typ jag börjat umgås med dig. Ett liv. Nej, vad fan. Jag tror inte man får in dig i det här då. Tyvärr får du det plats. Om Linnea får upp det någon gång. Okej, det här var lite... Det här är komplicerat. Ja, men det är ju jättesvårt att slå. Jag tror jag vet vad det är. Jag ska gissa. Gissa. Jag gissar att det är beautyblender som du klagar. Linnea, dina beautyblender som mögliga, de stinker. Jag bara... Well. Det är ju sant, de är inte mögliga. Nej, jag hade rätt. Nej, jag hade inte. Nå, vad fin! Tack så jättemycket! Jättefin! För du slipper de mögen beautyblender som luktar som typ en död tant. Men varför gav Julia med beautyblenders julklapp då? Det är jag sa till henne, alltså jag tänkte fundera köpa beautyblenders till Linnea. Vad ska du köpa? Hon bara, jag vet inte riktigt det, men det låter jättebra, hon behöver det där. Och nu bara... Julia, du backstabbade mig. Jag måste... Ja, nu skriver jag pannkaksmet i alla fall. Man kan stalka så mycket med Snapchat-kartan, vilket är nice. Nej, men vi har suttit och ätit nu. Okej, vi har ätit ett tag för jag glömde bort lite grann det här. Linnea åt så mycket soppa som hon behövde 2 tallrikar. Man bara... Är det skålar för små? Är det typ att du som har för mycket soppa med dig? Jag kan inte ta med mig mindre soppa där så de är i burken. Alltså jag tittar lite kul. Man bara, hallå, vi ska ha pannkaksfrukost. Okej, pannkaksfrukost kan ju vara 12 när vi börjar, men oh. Ja, så nu sitter jag här. Vi har socker och vi har honung och sylt. Och Linnea sitter där mätt och jag bara sitter och äter. Och bara äter för att det är gott. Fast jag är mätt efter skriva. Men du har inte ätit frukost? Nej. Nej, jag har ätit frukost också. Vad duktig du är då. Jag gick ju upp klockan 10. Då är det för sent att äta frukost. Jaha, okej. Jag bara, så nu ska vi fortsätta äta och bara njuta av livet. Sen måste vi diska. Så, alltså vi har haft så mycket. Eller jag tyckte att det var lite mysigt. Lite såhär pannkaksbrunch. Ja, jättemysigt. Ja, det roligaste var precis när jag skulle börja sminka mig. Så ska jag säga, ja men nu ska jag börja småredigera en liten video. Så här med jag väntar på Linnea. För att sms bara, nu är utanför.
Pappa bara, ja, jag är inte där. Jag är inte klar. Nej, så att istället så kunde man ha lite såhär mysig stund. Och jag fick lite såhär mini lifehack som man gör bra pannkakor according till Linneas farmor. Till farmor och farfar, de har koll på hur man gör riktigt pannkakor. Och de vart bra, så att I will not complain. Det var så hemskt att en verkligen gick sönder. Man bara, damn it. No. Nej, så att nu på väg till skolan. Och det är så skönt, alltså varje tisdag kommer vi bara ha en lektion. Så att man kan verkligen gå upp såhär 10-11 varje dag. Ja. Och bara njuta av livet. Okej, är det van vad man vill på förmiddagen? Ja, verkligen njuta. Kommer säkert sluta med att man typ bara ligger där och bara inte orkar gå upp och så bara skit. Klagar på att man bara har en lektion och det är så onödigt. Men det är lite onödigt att åka in en lektion. Ja, exakt. Ja. Vad gör det om 100 år? Då är vi troligen döda, så det är lugnt. Exakt. Så då har jag slutat. Och alltså, jag tror verkligen att jag råkade få min naturlärare att tro att jag tycker att PET-flaskor och plastflaskor är det mest intressanta i livet. Det är väldigt oklart, men vi hade en diskussion och hon verkade så lycklig och glad. Så att, är hon lycklig och glad, så att ja, vad gör det undrar. Men vi är på väg hem och det var så kul. Alltså, den här bussen, alltså Linnea som min buss, det var typ sen, men jag vet inte hur länge. Så att istället för i skolan 10 minuter tidigt, alltså 10 minuter innan lektion skulle börja, så var jag i skolan 2 minuter innan jag skulle börja, så jag bara springer upp och bara Men bussen hem var tidigare med typ 3 minuter, så var jag där. Jag var ju ändå där och stod och väntade. Sen är jag på väg hem och det är dimmigt. Alltså jag vet inte om ni ser det här i bakgrunden, men alltså det är jättedimmigt och man ser inte så jättelångt framåt. Alltså, jag vet inte riktigt vad ni ser, men som sagt, det är jättedimmigt. Lite småruggigt, för det är jättekonstigt och jättehemskt egentligen att det har varit varmt nu innan skolan började. Men så fort nu skolan började så blir det kallt, grådassigt och tråkigt väder. Man bara, vad händer nu? Så jag ska hem i alla fall och redigera min vlogg, jag inte hand, för att jag skulle börja redigera. Men bara, nej! Då kommer Linnea. Jag bara, jag ska börja sminka mig och börja redigera, för Linnea kommer inte från din timme. Och en halv sekund senare bara, sms bara, vi är framme. Man bara, okej då. Tycker det är kul ibland, typ när jag redigerar som jag just nu, så har jag värsta feelingen. Jag sitter i specialeffekter. Bara boom, bam, bam. Och ibland så har man värsta feelingen som just nu, men det kanske är för att jag är så har tid, ork och lust att inte göra det här typ så här 11-12 på natten. Kan det ju vara, men som sagt. Ja, jag sitter och redigerar nu för att den måste ju upp någon gång. Ska alldeles här skriva ett blogginlägg, så att det ska jag också fixa med, så att jag har koll och fixar don. Jag tänkte städa mitt rum idag, men jag funderar på att ha typ lördag som inte blir så här mysig hemmadag, göra bokföring, städa, fixa dona. Och ja, och sen så ska jag kolla på, som ni ser så här, så mitt sminkbord är överfullt. Och sen är det typ fullt på lådan under, så att där bredvid, där det finns den gröna stolen just nu, ska jag fundera på att köpa lite typ så här. Någon, alltså jag vet inte riktigt hur här, för jag tror att det finns ju något som typ alla youtubers har och sånt där, som är på typ 9 lådor högt, men det känns att det kanske är lite för mycket. Men alltså någon slags förvaring som är där, för att jag har ju upptäckt nu att att det, alltså jag har faktiskt skaffat sig lite förvaring. Jag älskar att jag har redigerat loss, alltså jag har gått loco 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 och jag har specialeffekter allt möjligt, så att den håller på att rendera. Alltså jag vet inte riktigt vad rendera är, men jag antar att det är typ bearbetar in allting man har gjort, för att efter varje gång man har gjort nu så här lite större, inte tagit bort det, så typ man lägger till eller ändrar och fixar, då ska den alltid rendera. Och nu, alltså den har på att rendera till typ en halvtimme och den är inte ens klar, och man bara, det brukar ta max 5 minuter om man inte gör något jättetungt, så typ ändra färg och sånt som man gör ibland, men just nu man bara, hallå! Den bara, den är på 88%, men alltså det går snart 40 minuter, så att så, då har vi mat, det är lite lapiff, vi har sås, lite sylt, ris och majs och bam. Just nu är det reklam, men jag ser på Simpsons, så jag ska känna bara sitta här och njuta av livet. Sen börjar jag planera spår på min födelsedag. För det är ju 9 januari idag. Och 21 februari fyller jag år. Så att... Men vi lär märka se vad som händer och sker. Jag har en liten fundering och plan. Men vi märker och ser. För jag måste se hur många som kommer. Så jag måste se hur jag jobbar, för det har jag ingen aning om.
Men det viktigaste är hur många som kommer, så jag tror det ska bli något så här hemmamys-ish. Men det var nog allting för idag. Glöm inte att kommentera när ni tycker här för föregående video. Tycker här för att prenumerera, så hörs vi senare. Puss och kram.